Ja, Kalle, jag tänkte att vi skulle gå igenom lite skadeläge och sådär i Djurgården. Det finns en del att prata om. Ja, vi har ju ett landslagsuppehåll och då brukar det vara några skavanker att ta hand om. Så här. Men så har vi några sjukdomar och lite så också. Så att. PK är tillbaka. Han har ju varit sjuk i covid men är nu tillbaka i träning med laget. Så det är kul. Och sen så har vi, ska gå in på backarna då kanske, Jesper Nyholm som är hemma i familjekarantän. Aslak är precis opererad för en akut blindtarm. Så att han blir borta någon vecka. Och sen har vi Jonathan Augustinsson, kört lite ompyssling i gymmet men det är inga konstigheter. Vi har Erik Berg, tränar. Han kör ju sitt upplägg men han har tränat. Han har ju varit med de senaste matcherna också så att, ja, han tränar på. Jesper Karlström har ju fått någon liten smäll så han har fått, han har ju spelat mycket också. Så att då har han fått bara liksom några dagar att studsa tillbaka i gymmet. Så att, det var han värd. Harris har ju, ja, men han har ju lite historik och så. Så, att, så ibland så väljer vi att ta några dagar extra. Han är ingen ungdom längre så. Så, att, så här, ja, men det kan vara bra med någon dag i gymmet där också. Så att då han kommer träna fullt som det ser ut på söndag. Chili och Abrahamsson har vi. Abrahamsson som fortfarande är långtidsskadad och Chili som är nere och tränar fotboll men han är inte i den kollektiva träningen. Olivia, hur går tankarna nu inför matchen? Rätt många tankar, men bra tankar ändå. Det känns bra. Vi är laddade. Det finns inget annat än vinst som gäller. Din roll just nu med all din rutin som du har? Nej, men det är ju bara att försöka liksom få ihop laget så bra som möjligt. Och det tycker jag vi under den här veckan verkligen har gjort. Vi gjorde en ganska bra match uppe i Umeå med mycket fight och så. Men fick aldrig riktigt in bollen. Men det känns som att alla är riktigt sugna på att verkligen göra mål imorgon. Ja, så det är mest bara bidra med bra energi. Hur kommer det gå då? Jag vågar inte säga något annat. Något resultat eller så. Men vi hoppas ju såklart innerligt på vinst. Ja, ett dygn kvar nu till matchen. Hur mår du så här timmarna före? Jag skulle ljuga om jag säger att jag var lugn. Det är klart att det är pirrigt och vi är förväntansfulla. Men jag har mått bättre. Varför har det blivit så här då? Nej, det är blandade grejer. Jag tycker att vi behöver stänga matcherna framför allt. Och sen så gör vi lite för lite mål. Vi har hållit igen ganska bra om man kollar jämfört med de andra lagen i Allsvenskan så håller vi igen ganska bra. Men vi gör inga mål. Så det behöver vi se över. Men Uppsala ska inte vara några problem med varandra. Det vet man aldrig. Man får aldrig räkna ut något. Ja, Pierre, förbereder man sig på något annorlunda sätt inför den här matchen än andra den här säsongen? Nej, egentligen inte. Vi håller väl egentligen samma som vi har gjort innan. Och bara få alla att fokusera på det vi ska göra. Så att vi inte börjar tänka på vad som händer i alla andra matcher och att vi inte gör jobbet utan allt handlar om att vi ska göra det som krävs och då spelar ingen annan match någon roll. Men ni måste ändå ha koll på hur det går den andra matchen, ni på bänken? Ja, absolut. Ledare kommer ha koll på hur det går. Men det är bara för spelarnas skull liksom och att de ska göra. Fokusera på oss själva så att inte de börjar tänka en massa andra tankar utan om spelarna gör jobbet så kommer det bli bra. Men självklart kommer vi på bänken ha lite koll. Hur tycker du stämningen i gruppen är? Märker du av någon nervositet eller är det allting som vanligt? Ja, men lite nervositet finns nog. Liksom så. Och det är väl fullt normalt. Och vi pratade väl om det uppe i Umeå också. Att det är väl kanske bra att det finns lite nervositet. Det innebär väl att det betyder någonting så att man inte går in dit och känner att det är betydelselöst. Utan alla känner väl att det betyder ganska mycket och därför smyger väl sig nervositeten på. Så att det, lite nervositet är nog bra bara. Så att, men den känns under kontroll i alla fall. And the ball on the side falls in. And let's win tomorrow. Från gator.
Kopparberg Göteborg mot Vittsjö 1-0. Lättad och jäkligt skönt att spela allsvenskan nästa år också. Gör 1-0 tidigt. Sen så är det lite sådär som vi har haft hela året. Vi kan inte göra en tvåa och sådär. Så att, då blir det ju lite spännande. Och så tycker jag vi slarvar lite i slutet av första halvlek. Går ut i andra halvlek lite bättre. Men så länge det är 1-0 och ju längre matchen går så blir det såklart nervöst för oss också. Och tror att spelarna känner av det också. Då blir det lite så halvsituationer ibland. Tycker vi styr bort det ganska bra till slut. Men väldigt skönt när tvåan kommer. Ja, för då kändes det klart direkt. Ja, då kändes det som att det ska mycket till om de ska göra två. Så där kändes det som att vi hade ganska bra kontroll i alla fall.
Sen var det lite svettigt också att alla andra resultat gick verkligen emot också. Ja, och det är väl det vi har pratat om hela veckan. Alltså, sista gången så kan vad som helst hända. Liksom. Alla kan slå alla och sådär. Så att det, nu när man har egna händer är det så jäkla jobbigt. Eller är det viktigt att man verkligen gör jobbet själva. Liksom, och så behöver man inte bry sig om det andra. Liksom. Hur firar ni det här nu då? Vi käkar väl lite mat tillsammans här direkt efter. Och sen så är det nog hem och sova, tror jag. Men en enorm glädje. Förra året var det bara lättnad efter sista matchen, men nu är det egentligen bara glädje. Vi har trott på det hela året och vi har gjort mycket, mycket bättre ifrån oss. 10 starka poäng bättre också än förra året. Så vi förtjänade inte att vara i den här situationen, tycker jag. Men vi hamnade där, för det har varit en extremt jämn säsong. Och var tvungna att vinna idag och vi gör det, så det är så fantastiskt skönt. Yes! Hack kick, få igång fötterna! Bra! Signalen som förkunnar att matchen är till ända. Nej, enkelt var det inte, men det var stabilt och liksom, ja, vi gjorde det vi behövde. Hur är det då att ha en match så här tätt in på nästa allsvenska match? Jag vet inte, vi får se. Det kanske var bra att få spela lite tävlingsmatch. Vi har inte gjort det på länge. Så. Det är klart att man är lite orolig. Vi har lite skador och sjukdom och så där, att de ska gå sönder. Men jag tror att alla är hälsofriska. Ja, ni hade några spelare på bänken som ni helst inte ville byta in också? Ja, nej, men Erik har ju en lite brokig historia och Jesper fick ett par rejäla kyssar här mot AIK, så att det var väldigt bra att vi inte behövde använda någon av dem. Ja, Linus, äntligen en tävlingsdebut. Hur var det här då? Otroligt skönt. Speciellt med 3 poäng. Men jag har längtat efter det här hela året, så att äntligen var det dags. Och jag tyckte ändå jag tog chansen och sprang inte och gömde mig, liksom, utan jag
jag var aktiv och involverad i mycket anfall. Var du nervös inför matchen? Det är klart att man var nervös, men det släppte direkt på uppvärmningen. Jag har tänkt på det här i några dagar nu, så att det var skönt att få det översökat. Och det är ändå en debut, liksom, så att det är en stor milstolpe.